Tjenare och välkomna till en sprillans ny vlogg eller video eller vad ni ska säga. Idag är vi på den här mässan som ni ser här. Så ja, och vi ska träffa skådespelaren som spelar Doc i Back to the Future. Så det blir riktigt nice. Ni får helt enkelt vara med mig, så kör vi helt enkelt. Jag har precis köpt en bild med Christopher Lloyd när han sitter i Lawrence. Så ja, och det blir klockan 2 som jag får göra det. Så nu får vi se vad vi ska göra till dess helt enkelt. Så ja, vi tar på den lite grann och så filmar jag lite klippbilder. Nu ska jag faktiskt ta avsluta vloggen. Om ni tyckte om den, lämna jättegärna en like. Prenumerera där nere på kanalen. Tryck jättegärna in notifikationsknappen, alltså ringklockan, bredvid prenumerera-knappen. Och kommentera en snäll kommentar. Så syns du och jag i nästa video. Ha det bra tills dess helt enkelt. Hej då. What's up? Voilà.